I PowerPoint 365 finns en funktion som föreslår olika utseenden för bilden beroende på vad den innehåller. Ofta poppar det här upp automatiskt i sidan. Annars hittar du det genom att gå till Design och välja Designidéer. Och de här förslagen kommer att förändras beroende på vilket tema du väljer. Och då är det bra att veta att temana som du väljer här uppe, de gäller för hela presentationen. Men själva designidéerna, de gäller bara för just den bild du befinner dig på. Jag behåller det här temat och väljer den här designidén för min första sida. Och sen blir det alltså olika beroende på vad de olika bilderna innehåller. Här har jag en bild som innehåller en rubrik och två stycken innehållsdelar. Och då får jag de här förslagen just nu. Och jag tycker att den passar väldigt bra, så den väljer jag. Här hade jag en där jag hade en rubrik och fyra stycken bilder inlagda. Och då fick jag det här utseendet på förslag. Här har jag helt enkelt en rubrik och en kort punktlista. Och här får jag lite olika förslag på hur min punktlista skulle kunna ställas upp. Och jag tar och väljer det här utseendet. Ibland kan det behöva anpassas lite grann. Om du tittar på den här bilden så har min stackars flicka här blivit helt halshuggen. Och det fixar jag genom att klicka på henne. Och så väljer jag format och beskär anpassa för att anpassa bilden så att den passar bättre i den här designen. Och ibland så funkar det inte alls. På den här bilden var det så att jag har en rubrik och en bild. Och sen har jag också lagt in en bildtext här nere. Om jag tittar på designidéer så har faktiskt PowerPoint ingen aning om vad den ska göra med den här. Så jag skulle kunna plocka bort min bildtext och lägga in det som en del av rubriken. Men jag gör faktiskt så att jag nöjer mig med det här utseendet och behåller det. Ungefär så här strävar jag efter att få det när jag gör en presentation. Jag vill ha väldigt korta rubriker och ganska mycket bilder som exemplifierar det jag pratar om. Och när det är en presentation som ska spelas in så rekommenderar jag att du strävar efter att ha så lite text som någonsin är möjligt. För det är ju meningen att åhörarna ska lyssna på dig, inte att de ska sitta och läsa samtidigt som du läser upp vad som står på skärmen. För mycket text förvirrar och drar uppmärksamheten ifrån det du säger. Nu invänder du kanske att det behövs en utförlig text. Du behöver den här texten för att veta vad du ska säga. Åhörarna vill ha den efteråt för att minnas vad du sagt eller om de inte hade möjlighet att vara med och lyssna. Men det fixar du med den här funktionen, anteckningar. Och om inte den syns så klickar du här nere på skärmen så får du upp ett anteckningsfält. Och här kan du lägga in texter. Och de texterna som du lägger in i anteckningarna, de syns när du spelar in. De syns när du visar presentationen med projektor och de går också att skriva ut faktiskt på två olika sätt. Det ena sättet är att du går till arkiv och väljer skriv ut. Och här väljer du att du vill skriva ut anteckningssidor som finns på den här rutan. Och det andra sättet det är att du går till arkiv precis som förut och sen väljer du exportera och skapa åhörarkopior i Word. Och så klickar du här. Och då får du välja hur du vill att dina åhörarkopior ska se ut. Jag gillar den här med anteckningar bredvid bilder. Och då får du efter en liten stund ett Word-dokument med dina bilder och dina anteckningar bredvid. Som du kan skriva ut eller jobba vidare med.